Men jeg er lik... Hvorfor blir du så der svart direkt? Hej och välkommen till ännu ett avsnitt av Subnautica. Vi fortsätter vår resa i det djupa vattnet av... Ja, det var så. Oh, det såg ut som att det var någon monster som kom. Oh, transport, but remember, the swimming is good for you. Ja, men okej. Glutes. Vatten. Det blir bra. Nu ska vi se. Nu behöver ju jag... Vad var det jag skulle göra? Det var någonting jag tänkte göra. Skulle vi iväg och hämta... Jag kan ändå inte bygga en laserstråle än. Men vad är det jag ska göra då? Var ska jag nu? Aurora's being again. We just picked up... Just picked up a massive debris field at your location. Okej, okay. Ja. Hur ser det ut då? Inget batteri. 100%. Där. Ska vi börja bygga en bas? Det tycker jag vi gör. Nu tar vi och börjar bygga en bas här. Där. Och så där. Nu ska vi se. Jättemycket grejer behöver. What the hell? Bly lär jag ha i någon annan. Den där var tom. Bly. Koppar. Eller titanium. Molto bene. Där. Finns det något mer? Men jag vill inte ändra namn. Nej, men... Öppna dig. Sesam, öppna dig. Bly. Nu borde vi kunna bygga grejer. Nu ska vi bygga en bas. Hur ska vi bygga den? Vi bygger den i närheten av den där vattengrejen. Försvinn härifrån! Vad vill du mig? Vad du vill jag mig? Försvinn! Då kan jag stå så här medan jag bygger. Då dör jag inte. Men då ska vi se. Vad mer ska vi bygga då? Vi kan bygga ett... universalrum. Det blir bra det. Kanske egentligen inte ens behövde bygga en sån där grej. Men... Varför? Men varför? Försvinn! Men nu gick det inget bra för mig att bygga. Där får den hamna. Det blev jättedåligt. Men det får bli så. Så. Deconstruct. För den där behöver vi inte känna igen. It may be prudent to separate work and leisure spaces to maximize productivity. Lucka. Nu behöver jag quartz. But never forget that it is not. Quartz. Okej, ja, vi sätter upp en lucka. Så. Setting in for long haul. Så. Warning, emergency power only. Just oxygen production offline. Pump. What in pump? Jag var inne nu. Nej.
för solar panel. Men då behöver jag också quartz. Vad drygt. Åh, vad drygt. Snälla, se att jag har quartz. Ingen meddelande? Nej. Det är ingen som vill mig någonting. Nej, men vad ska jag göra? Nu ska jag hit. Quartz, 2 stycken. Nice. Precis vad jag kände. Jag behövde just nu. Där var basen. Och så ska vi se. Så. Solar panel. Construct. Nu. Där. Borde jag kunna vara här, va? Det är för att det inte är någon sol ute just nu. Förmodligen. Försvinner ifrån. Där kan vi sätta upp den också. Så. High priority automated message from Aurora Live Pod 13 coordinates attached. Live Pod is carrying high priority passenger. Yoki Kassar. I said Kassar. Why do I have to record this anyway? Send immediate burial detail. Signal location uploaded to PDA. Okej, okay, så nu är det nu nytt ställe vi ska till. Det är också jättejobbigt. Ja, vi tar och tömmer lite nu, för nu tror jag att vi ska i vägen sväng faktiskt. Tror jag. Vi får se, där. Gick i vatten! Sjöglider. Sjöglidaren. Känner du sjöglidaren? Nej. Bra. Där. Gud, för en dag syns det rejält. Vad gör du? Försvinn härifrån. Nu kommer det här gå jättefort. Det går så mycket fortare nu. Till ställen, och jag behöver inte bry mig om vätska, eller vätska måste jag ju, så vatten och sånt såklart, men om syre, för nu, det, nej, jag kan komma mycket, mycket djupare nu. Kan jag. Men gillar inte att det är så mörkt. Det känns lite creepy. Power restored. Ja, men då får den ju sol nu då. Då får den ju nu. Då kan man vara där inne nu. Då så. Ska vi se där då. Inget ställe vi kan hitta någon skoj med din hända. Mobil. Nej, det vill jag inte. Där. Ägg. Skrot. Grace. Oj! Vad är ni för ena? Lithium! Det där lät lite olycksbådande, tycker jag. In this area is dominated by plant life. Picking up faint or terra vehicle signatures. Bli. Då vet vi om att det finns lithium här. Lithium. Nice. Salt. Titan. Där. Var det där? Diamant också. Nu går det ju som smort. Där.
guld. Bly. Mer lithium. Nice. Vad är det här då? Jaha, guld. Lithium. Wow. Vad är det här? Det här bådar inte gott, kände jag. Vad är det här för ställe? Alien Arch. Ser ut som en teleportgrej ju. You. This structure intended purpose is unclear. Theory. Thermonial or regional. Industrial. Okej. Jag gillade inte det där stället, kände jag. Rent spontant. Så kände jag så här. Jag vill inte ha med något att göra. Men då fanns det ett ställe att hämta luft bara. Ja. Vi åker ut igen då. Oh! Diamant. Lithium. Lithium. Åh, lithium. Lithium. Du är min vän, lithium. Guld. Åh, lithium. Åh, vad nice. Åh, vad nice. Lithium. Shit, vad mycket lithium det var. Nice. Så mycket lithium här så att... Hur långt bort är podden då? Nej, men den är bara 88. Det är inga problem. Gud, vad mycket lithium det var här. Shit, alltså. Här var ju jättemycket. Åh. Det lät lite halvläskigt, tycker jag. Ultra... Nej men, åh, då kan jag ju bygga den nu! Då vill jag iväg och bygga den. För då kan vi vara under vattnet jättelänge. Då kommer det ju bli jätteenkelt. Eller jätte och jätte, men enklare. Ta simoffen. Då vet jag om att det finns lithium här i alla fall. För ifall vi skulle behöva det i framtiden. Vad är det här då? Vad är det här? Cyclops. Åh, nu båt! Nice! Kommer vi kunna bygga den? Blueprint. Jo, men det måste vi ju kunna göra. Nice. Vad är det där? New PDA data. The new PDA data? Yes, sir. Nu är jag tillbaka till en sån här high capacity grej. Greja moja. Vart är hem? Ditåt är hem. Delfin! Look at my horse. My horse is amazing. Give it a lick. Tastes just like raisins.
Hon är bra jävla bit borta där nu. Alltså, man ser själva botten på en. Det där var lite halvdåligt, tycker jag. Man ser själva botten på den från så långt avstånd. Look at it, Zwinky. Oh, that's dirty. Visst var det så? Så. Andra skit. Så. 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 Eller hade jag inte lärt mig den helt och hållet än? Vad är med den då? Modification station. Jaha. Ja, det gör ingenting. Men då ska vi se. Då har jag ju grej till det sen då. Det här blir lite mer late game grej det. Nu har vi diamant. Nu kanske jag göra några laser cutter. Där, equipment. Där. Batteri och sån. Men det har jag ju. Batteri. Jaha, vänta. Jag slänger in lithiumen där. Och ett batteri. Och så behövde jag något sånt där sulfatchosan. Nej, där. Där. Nu ska vi kunna kapa oss in i grejer här. Hitta lite goda saker. Vi slänger in lite mer grejer där. Så. Blir bra. Ska vi göra så där också. Så. Men nu ska vi se. Nu vet jag ju om ett ställe. Kommer du ihåg vart det var? Nu ska vi se. Vart är Aurora? Där är det. Då åker vi åt det hållet. Vi tar den med mig. Ja. Ja, låt oss skära. Då ska vi se om vi kan hitta det stället här. Sen har jag ju suttit och tittat lite på speedrunners till det här. Så man kan ju vissa... Sug på den du! Thomas är ju in där ändå då. Men var det inte här omkring den var? Här var det! Ja, jag hittade det. Eller? Nej. Det var inte det stället. Då åker vi tillbaka om jag har fått något sånt där. Det är så nice också för att på beta-varianten som jag testade, då kunde du bara köra visst långt. Sen händer det ju som ingenting mer, så att man har ju, jag vet ju ändå inte riktigt vad som händer. Men jag körde ganska mycket, så jag kan ju liksom byggandet och den biten för att man testade ganska mycket. Men det är ju allting runt omkring som man egentligen vet ju som inte är större. Nu bara för att vi kan ska vara här. Oj. Welcome aboard, Captain. This is the automated distress signal from Life Pod 12. Coordinates attached. Warning, Life Pod has sunk beyond safe diving distance. Do not attempt retrieval.
Det ska vi göra. Det är klart vi ska dit ner, vart det nu än är. När de säger att vi inte ska dit, då ska vi dit helt enkelt. Det är klart som fan det. Det var jättelångt ner. Men sluta, låt bli min livpodd. Min livpoddare. Jag behöver mat. Stanna då, fiskfan. Men du var med dryg jäkel nu. Där. Kom hit, lilla bugger. Come here, you booger. You are booger. Boogeribo. Men du var snabb. Varför är du så snabb? Dig hann jag fånga. Och dig fångar jag. Ska vi laga lite mat. Vatten är för att jag har. Salt, salt. Vatten. Ja, där är en till. Då kan vi slänga in den också. För den har vi alltid. Ljus. Släng in. Så. Där. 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 Och där. Men jag tog många tittare. Det man önskar att man hade många tittare. Remember that humans survived this way for millennia. You can too. Så gör vi. Nu klarar vi oss ett tag. Ska vi se, nu har vi så mycket som 88, 70 där vi klarar oss. Det gör vi. Där. Släng in, släng in, släng in. Släng in. Behöver vi. Nej. Den behöver vi. Men resten kan vara kvar. Vart är min podd? Det är Simon. Där var den. Så. Welcome aboard, captain. Där. Nej. Brace yourself. Guns. Ganska säker på att vi kommer att träffa på någonting skojigt nu. Det är inte minst fel. Skrot. Crash site här någonstans så att man kan få använda laser grejen. Men nu tillbaka här i alla fall. Det är inget emot, men jag är lite. Varför blev du så där svart direkt? Oh, fuck. What? What?
Jag är jätterädd. Jag gillar inte den. Du då? Wow! Maximum depth reached. Hull damage imminent. What? Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Oxygen efficiency decreased. Passive 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased. New blueprint acquired. Integrating new PDA data. Jag gillar inte detta. Nej, det gör jag inte. Jag gillar inte detta. Så. Volcanic activity and several unusual electromagnetic signatures in the region. Hull damage imminent. When diving deeper. Det är det där ljudet jag inte gillar. Wow. Oh, jäklar, den höll jag på att gå sönder. Det måste vi reparera. Jaha, men... Jag vill inte behöva bygga en ny sån här. Finns det inget? Det vore ju fint att hitta något sånt här skepp. Det är nog jävla precis. Bara för att jag sa nu. Ja, men då så. Då ska vi se. Då just där. Så kan vi kroppa igen. Och så sen så ska vi ta våran laserkärare. Nej, hörru. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Nej, slängde jag ut den. Oh my god, vad drygt. Jag slängde ut min rebreather. Åh, vad drygt. Ha, ja, vi får bygga en ny då. Sen är jag tillbaka. Där. Vad tar jag skada av? Jaha, är det någon grej som skjuter? In, andas. Jag har lite liv. Finns det ingen dörr jag kan skära sönder där? Det var inte konstigt. Men här är ju varit.
battery charger fragment. Det lät ju awesome. Kan få ladda batterier och grejer. Det är ingenting med här. Ha! Nice! Ser det värt att titta. Battery charge. Nej, men då har jag ju lärt mig den då. Då behöver jag inte den där. Basic plant pot. Bänk måste vi ha. Vi måste ta en bänk. Annars kan vi lika gärna växthylla. Måste vi också ha. Måste ha det. Ska vi se. Där. Nu känner jag att jag först vill ut och ta lite luft. Vart är den? Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Så. Försvinner ifrån. Vad var det där då? Nej, men den hade ju redan. Så där. Coolt. Fitta cool, yo. Matta cool. Men seriöst. Jaha, nej, jag hade ännu inte tagit mig dit. Vatten. Repulsive cannon. I need a cannon. Vatten. Water. Gud, jag vill ha luft först. Men jag ger mig på något sånt där. Ger mig på något sånt där. Parkera den där. Varför simmar jag inte åt andra hållet? Så. Modification station. Ja, då kan jag bygga super glider grejen. Den där har jag. Fragment modification station. Där har jag modification station. Ja. Åh, vad nice. Vehicle upgrade console. Nice. Är det någonting mer här inne? Jag tror fan inte. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Nej, men då, jag är mer än nöjd här inne. Det är ju en sak som säker. Så, nej. Tog jag inte där. Tar vi ut? Nej, det gör jag inte. Welcome aboard, Captain. Welcome aboard, Captain. Captain, my... Oh, Captain, my Captain.
Nu ska vi se. Snart där. Nu är vi snart där. Nu ska vi se vad det kostar att bygga en modification station. För att jag känner att jag vill ha det. Relativt snart också. Där. Oj. Och nu är vi inne i säkerhet. Habitat Builder. Nähä. This is Sunbeam. You know Aurora. We're from a little transgov on the far side of Andromeda, and we have a saying there. There's no bad without the good, no good without the bad. Well, sounds like you tasted a bunch of the former, but that only means you're overdue a whole lot of the latter. Might just be we're in. We're scanning for somewhere to park. We'll be in touch when we find it. Sunbeam out. Okay. Okej. Nu ska vi se modification station. Där kan jag bygga. What? Låt bli min Seamoth. Var du? Men sluta. Nu ska vi se här. Vad behövde jag? Nu ska vi se. Där. Nu går vi dit. Ritningar. Och så den där. Böj gravitation och drar. Trycker. Jaha. Nice. Vad grejer? Cooks and sterilizes small. Den där måste jag ha. Den var ju jätteenkel att göra. Men vad bra, då ska jag göra den där också. Vehicle upgrades. Jäklar vad grejer. Vad är det här då? Bone suit. Det lät ju nice. Det är säkert också en grej man kan åka. Eftersom att det är vehicle. Ska vi se. Vad var det jag skulle ha då. Där ska vi se. Där. Nu ska vi se. Nu gör vi så här, bara för enkelhetens skull som vanligt. Vi tar kort. Så. Så ska vi se, då behöver vi datorchip. Där. Och då behöver vi koppar, guld och sånt där. Men det har vi, det vet jag om. Vad var det? Koppartråd. Så var det. Alltså jag måste ha det. Vad fan, jag har ju sparat jättemånga sådana. Jag har ju knappt använt dem. Måste du för fan ha någon sån. Snälla. Snälla. Snälla rara då. Ja, jag får crafta sånt då. Bli. Tror jag det var lite bra. Men så. Där. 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 Så. Koppar. Och så sen så var det mer. Korallgrej. Det vet jag om att jag släppte ner rätt ner här. Vad stod det? Det behövde sån koppar. Men, eller korallgrej. Det var ju sån det. Så. Och så dit in igen, ut och in och ut och in i den här kapseln. Där, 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 där var det inte, va? Men vad tog jag upp då? Jaha, nu behöver jag den där som jag inte kände att jag behövde förut. Då behöver jag sån här alltså. Kniv. Och så skär vi. Skär och skär och skär och skär. Där, datorchip. Då har vi datorchip. Vad mer behövde vi? Ska vi se, då behövde vi så mycket som en... bly och diamant. Nu ska vi se. Där.
Titta det här. Bly. En. Diamant en. Jag vet att jag har diamant. Jag har knappast slängt den. Då vill jag bara gå och skjuta mig. Nej, okej, nej. Nej. Sånt ska man inte skoja om. Glöm det jag sa. Vi ska se. Så där, där var det va? Nej! Det är ju så där jag ska göra. Jag ska bygga med den här, så var det. Där, där. Där vi kan sätta den. Så. Där, så. Light allows for an enhancement maneuver, men den skiter jag i. Okej! Det där blir ju jättebra. Gud vad grejer, depth. Det lät ju ganska... Kommer det ännu djupare med kivet här? Fenor. Tre, fyra lithium. Den hade jag här va, tror jag. Här hade jag den. Nej, jag ska se. En, två, tre, fyra. Så, det är en, två, tre, fyra. Party-myra. Där, så. Där. Oh, vad djupt vi kommer kunna dyka nu. Det var ju jättemycket! Oh. Nice. Men frågan är om jag ska göra en sån där också. För det känns som att det här andra inte är... Den där har jag gjort. Den här, alltså visst, för enhancement maneuvers, men... Är det bara att jag är långsam? Jag kan ju fortfarande göra... Eller ja. Ja, men... Någonting nytt vi känner att vi behöver kanske. Wow! Låt mig vara, säger jag. Så, vi måste ju ha en. Odla! Nej. Jag får vara där. Det blir fint så där. Nu måste jag vara lite... Pynta upp lite i det här jättedekorerade rummet. Så den där hjälpte jättemycket. Det blir jättebra. Ska vi se. Nu behövde ju jag snart mat. Men jag måste hila mig själv lite grann. Första hjälpen! Vet om. Nu har vi säkert fått en ny här. Ja. Där. Där. Och så har vi där. Så.
där. Vad behövde jag för en för dem då? Ultra fenol. Ja, men silikon, nice. Då kan jag göra en sån också. Åh, oh, det här spelet är ju mycket roligare än sist jag körde det. Welcome aboard, Captain. Captain. Tack så mycket. Där. Ja, jag vet inte om jag har märkt det är så stor skillnad, men då har vi det i alla fall. Det är gött. Det är gött. Jaha, men då då? Var ska vi då då? Vad var den senaste? This is Sunbeam. You know Aurora. We're from a little transgov on the far side of Andromeda. And we have a saying there. There's no bad without the good. No good without the bad. Sounds like you tasted a bunch of the former. But that only means you're overdue a whole lot of the latter. Might just be we're in. We're scanning for somewhere to park. We'll be in touch when we find it. Sunbeam out. Okej, okay. Men det är bara att fortsätta spela då alltså. Jaha, men vad ska vi hitta på då? Medans vi gör, ska vi då farma eller vad ska vi göra tror jag? Jag tror vi avbryter det här avsnittet här faktiskt. Jag måste gå på toa och sen så kommer min fru snart hem också. Men tack så mycket för att ni kollade, så syns vi. Hej då!